Jag ska bestämma vinkeln V med en decimal och då ser jag här har vinkeln V. Jag vet den motstående kateten och närliggande kateten. Så jag har att tangens för vinkeln V är detsamma som motstående katet, 5 delat med 12. Sen tar jag då arktangens på båda sidor eller taninvers. Det är samma sak. Vi skriver arktangens 5 tolfte delar, eller om jag vill kunde jag skriva taninvers 5 tolfte delar. Och vad blir det här då? Ja, det får jag slå på min räknaren och då trycker jag shift och den här tandknappen för att få taninvers. Och så sen får jag ta parentes för annars blir det inte rätt. 5 delat med 12. Och då får jag det till 22,6 grader. 22,6 grader. Så.